Takk, kjære venner. Det er også et stort nøye å få presentere en av landets fremste artister. Velkommen på scenen. Vi har stött ANC i många år, i över 20 år. Vi fortsätter stödet. Men nu så har förhållandena i Sydafrika förvärrats. Och dessutom så känner vi oss inspirerade av er aktion. Så därför beslöt regeringen igår att satsa 5 miljoner extra på stödet direkt till ANC och dess humanitära arbete. Och så har vi. Och så får vi jobba var och en på sitt sätt. Och vi har ett gemensamt ansvar och vi kan tillsammans säga: frige Nelson Mandela, upphäv undantagstillståndet, avskaffa apartheid, ge frihet åt Afrika. Tack så mycket.